Ja, det är väl nog ingen som trodde att det skulle bli en amerikansk kappseglare av någon från Östersund och Storsjönsegelsällskap. Men så blev det. Och ja, den resan är ju helt otrolig, men på något sätt har den känts så självklar. Varje steg har bara lagts framför mig. Och det har varit en väldigt naturlig övergång att bara fortsätta pusha. Jag tycker det känns otroligt häftigt att Sverige först och främst har ett lag. Det är första gången en kvinnlig besättning kommer få plats på America's Cup-banorna och i det rampljuset. Och att Sverige då första gången det sker faktiskt liksom har nu skapat fram det här laget och på sättet de har gjort det på och verkligen anammas att så här, Sverige är ledande inom segling. Och framförallt då nu för att pusha fram kvinnorna. Jag tar med mig mycket av mitt teamsamarbete och hur man bör vara i lag och att vi förlorar tillsammans och vi vinner tillsammans. Och det är viktigt att man håller ihop gruppdynamiken och verkligen styrkan i att vi är ett lag. Alltså jag tyckte det var så häftigt när vi foilade första gången. Alltså det var nästan så att jag var tvungen att kolla ut lite så här över kanten och bara ja, vi är faktiskt i luften. Det här är helt sinnessjukt. Och så bara kolla upp och bara, den här masten är hur hög som helst och den här båten är jättestor. Och, men vi flyger liksom. Det är, alltså, man känner sig så säker på något sätt när man sitter där i och seglar. Och man är så fokuserad på det man gör. Så att ibland så känner jag bara, men shit, vad gör vi här? Liksom, det här är ju helt sinnessjukt. Och någon gång på något läger så satt jag liksom och trimmade och bara kollade snabbt på boat speed och på mig. Gud, vi seglar så fort! Men det är typ inte förrän man är på utsidan och sitter i följebåten som man faktiskt ser hur otroligt det är. Jag blir fortfarande helt mållös när jag ser det. Det ser helt galet ut. Tryggheten är ju att det är väldigt likt FX-seglingen, AC40-seglingen och att vi vill fortfarande segla runt banan så snabbt som möjligt, göra bra starter, ha fungerande kommunikation, titta vart vinden är och trimma segel precis som vanligt. Vi kommer till beslut. Så att det är ändå en trygghet i att så här, grunden är fortfarande detsamma. Men sen sättet vi gör det på är väldigt olika och jag tycker att det är väldigt kul. Samtidigt som det är lite så här skräckblandad förtjusning, för det är svårt att lära sig någonting helt nytt. Speciellt när man kommer från FX ändå, där jag känner att jag ser att den här båten är evigheter, allt kommer så naturligt, jag vet vilka små justeringar jag måste göra. Till att allt blir så himla nytt just liksom, tekniskt när jag sitter där och trimmar med händerna liksom, med joysticks istället för att hålla känslan direkt i handen. Så där, det är utmanande, men det är kul. Men vissa dagar är det såklart jobbigare än andra när man verkligen inte känner att man lever upp till sina egna förväntningar. Förhoppningsvis, eller min förhoppning är att svenskarna kommer bänka sig framför skärmarna och tvn. Jag vet faktiskt inte vart det kommer sändas, men självklart kommer det gå att följa. Och faktiskt titta på, det här är framtiden. Det vi tittar på är kvinnor som blir liksom på riktigt nu proffsseglare. Och vi blir tagna på allvar med det vi gör. Och vilket lyft det här är för seglingen. Och framförallt på med damsidan att vi nu har ett helt team som är seglas av tjejer och... Ja, nej, jag hoppas verkligen att det är många som nu ser den här vägen framåt. Att, det är, att man behöver liksom inte ge upp kärleken till sporten ju äldre man blir. Utan det finns ett steg efter också. Efter liksom juniortiden och efter OS-seglingen så finns det en annan typ av segling som också lockar. Min förhoppning är att America's Cup-projektet lever vidare. Och att vi... förhoppningsvis för att göra det igen. Annars vet jag faktiskt inte. Jag försöker njuta till fullo av tiden som är nu. Jag är inte orolig för framtiden utan jag ser det mer med spänning. Samtidigt som jag vet att det är en ynnest att få göra det jag gör idag. Så jag ser verkligen till att njuta av det.